Berättelser direkt ur livet brukar vi normalt få ta del av här i TV4 på söndagar klockan 5 i 9. Men ikväll utgår det programmet till förmån för ett extra långt Brottsplats Sverige som istället börjar den tiden, klockan 5 i 9 alltså. Nu ska vi få vara med om två episoder som för övrigt också är direkt ur livet. Det handlar om 5-årige Erik som räddar sin farmor med brutet ben. Och hur det går för 7-årige Ardis när han faller från 4:e våningen. Det får vi också reda på i SOS på liv och död. SOS presenteras av Skandia. SOS, om det är 90 000. Kan jag få adressen igen? Vi är på väg. Tack. Hej och välkomna till SOS på liv och död. Att far eller morföräldrar tar med sig barnbarnet ut på en skogspromenad är väl inget märkvärdigt. Så farmor Maria tog med sig 5-årige Erik när hon skulle ut och hugga en en i skogarna utanför Jönköping. Det är hon oerhört glad för idag. Vi befinner oss i Brandstorp, ett par mil från Jönköping. Här bor Maria och Edvin Utas. Idag har de besök av barnbarnet Erik. Vi ska gå till skogen, du och jag. Så ta med sågen också. Edvin? Ja? Vi ska gå upp till skogen, jag och Erik. Jaha. Hämta lite innebuska. Ja. Vi tar sågen här. Ja, det kan du göra. Såga är inte nu. Nej, nu bär du den fint och Erik. Så. Nej. Ja, vi ska vara rädda om oss. Ja, försiktiga. Ja. Vi kommer snart ner, eller? Ja, det gör vi. Ja, det är bra. Hej då. Hej då. Och nu går vi upp här i backen för att se om vi hittar någon innebuske här. Vi får fint i ljudet. De ger sig upp för branten därför att Maria vet att det finns fina enbuskar på andra sidan. Jag har brutit benet hos hon. Kan du springa och hämta farfar? Okej. Okay. Ja, går du försiktigt då. Farmor, jag är i skogen och hon har brutit benet. Vad säger du? Farmor, jag är i skogen och hon har brutit benet. Är du säker? Ja. Är det långt upp? Ja. Jag kommer ner och så springer vi upp. Ja. Du vet vad det är, va? Ja. Ja. Åh, vad har det hänt? Benet tog oss. Ja, det såg. Går du att rätta på det? Oj. Det går inte. Så jag får nog gå och ringa till ambulansen. Ja, det får du göra. Jag går till Robert, är närmare. Ja, gör det då. Ja. Klarar du det så länge då? Ja, det gör jag. Jag ska skynda mig. Ja. Robert, får jag låna telefonen? Det får du gärna. Maja fördärvar sig där uppe. Ja. Hallå, ja. Det var Edvin Utas här i Vöjdån. Ja, nej, det var 90 000. Då sprang jag ner till landsvägen. Och väntade in ambulansen. Och åkte med ambulansen upp till olycksplatsen. Det är mitt uppe i skogen, det är inte lätt att hitta där.
vägbron där. Hej. När vi kom till platsen då så var hon ju väldigt frusen och hade ju ont i sitt ben då, för att vi konstaterade ju ganska snart att det var brutet och låg väldigt illa emot ett trä, så att vi insåg direkt att vi kunde inte klara det här själva utan vi var tvungna att ha hjälp. Så stoppa i den här i värmen. Stoppa i den här så du får lite varmare dropp då, så den är lite kall. Hej. Hur är det här? Jag har brutit benet, det är lite kul. Det har du gjort, ja. Ja. Ja, jag har grabbarna på rullning efter här så de kommer strax. Mm. Är det någon särskild utrustning? Ja, vi vill ha skopor. Skopor. Okej, skopor och filtar. Mm. Mm. Jag fixar detta. Ja, det är bra. Okej grabbar, det ligger en dam med befarat benbrott här nere i ravinen. Hon ligger väldigt illa till och vi får hjälpa ambulanspersonalen. Vi tar med oss skopåren och går ner. Ja, Mikael och Matt, skopåren i ambulansen. Ja, det är bara fem. Bra. Nu ska vi snart ha det ända härifrån. Sen när brandkillarna kom så hade de med sig skopåren då, och det är ju ett sätt att underlätta förflyttning då för patienter som ligger lite i, ja, illa till i skogen eller var man nu är någonstans då. Och då, den är ju tvådelad som man kan ta från varje sida och stoppa i och sätter man ihop den sen. Och sen är det lättare att lyfta då än att ha en stor bår med sig på plats. Försiktigt, försiktigt. Då lyfter vi. Går det bra nu då? Mm. Är du? Vänster ben. Ja. Hur mycket ont? Ja. Var du ensam i skogen? Nej, det är mitt barnbarn med mig. Hade du det? Hur gammal är han? Han är 5 år. Ja, hur gick det då? Jo, i brandsprang är med en farfar. Oj, var det långt han fick springa? Nej, det Hej, Robert Iman. Ja, vad är det som har hänt? Jag har trillat i kull i skogen. Jag bröt benet. Har du ont? Ja, jag har ont. Hemskt ont. Hemskt ont. Har du fått någon smärtning dig? Jag fick en liten ambulansen ner. Ja. Då gör vi så att då ger vi lite mer smärtlindring. Mm. Nu kan du gå. Nu känner jag lite försiktigt här. Ja, bara lite. Gör det ont där? Ja. Vi ska inte röra det här mer utan vi måste röntga det här först. Så sticker det strax till. Och Maria tas till röntgen och sen vidare till operation. Det blir ett längre tag. När Maria kommer till oss på ortopeden så är hon opererad. Har fått 2 skruvar i sin höft och hon har fått tillåtelse att belasta benet och vi kan börja att träna. Bra. Det går lite i alla fall. Det gör det. Ja. Känner du att det spänner? Ja, det spänner så fruktansvärt. Då släpper du efter. Det rättar sig mot det, så du ser. Hej farmor. Hej, sen kommer ni. Hur är det med dig? Jo, det går bra. Det går fint. Ja, det är det. Köpte lite blommor till dig. Ja, jag med också, de är lilla Erik då. Pigga upp dig lite. Ja, det går bra, vad skönt. Har du ont eller? Ja, det är lite värk med att ta tabletter. Ja, det måste det ju. Men det går bra. Det går bra. Ja, det är så illa på. Det är illa, men det brukar vara illa. Jag är snart hemma. Maria kommer igång snabbt
efter operationen och var uppe redan dagen efter och belastade sitt ben och gick i gåstol. Och hon var hos oss en vecka ungefär, lite drygt en vecka. För att kunna klara att komma hem så är det viktigt att Maria tränar funktioner som hon behöver kunna hemma. Till exempel att gå i ur säng, att kunna klä sig och kunna gå med ett gånghjälpmedel. Sånt som är viktigt att man klarar när man kommer hem. Idag mår jag bra. Det har gått jättebra för mig. Och jag kan gå inne utan krycka, men när jag går ut så går jag med en krycka för att känns det lite tryggare. Och jag får vara tacksam att det har gått så bra. Och det var tur av mig med lille Erik när jag var uppe i skogen. För inte han varit med då kanske inte jag att Edun hade hört mig. Så han sprang hem och hämtade farfar. Så de fick komma och hjälpa mig då. Så det var ju hemskt bra. Och klimma och plocka ljud. Ja. Det blir skojigt då. Jättebra. När barnen är små vakar vi över dem som hökar. Då är det massor med saker som är förbjudna. Men sen när de växer, blir äldre, förståndigare, klokare, då öppnar sig fler möjligheter för dem. Och farorna blir fler och fler. Vem räknar med att hitta sin 7-årige son livlös på gatan med ett öppet fönster 12 meter upp? I det här huset i Norrköping har Bosniska föreningen sina lokaler. Idag är medlemmarna samlade till ett viktigt möte. Den här dagen hade vi möte om paketerna som ska skickas till föräldralösa barn från Tuzlaområdet. Samtidigt lekte barna i Korjuma i trapphuset. Då. Addis gömmer sig uppe i ett fönster. Han märker inte att det är öppet och han lutar sig mot det. Addis har ramlat rakt ner på asfalten från 4 våningars höjd. Addis mamma, Devlan, förstår att det är hennes son som har ramlat. Är det 90 000? Hallå? Eller 90 000? Ett barn har ramlat från 4:e våningen. Brigaregatan 6. Brigaregatan 6. Har ni uppfattat? Tack. Jag såg barn liggande på marken och då fick jag känsla av att jag kan köra själv Addis till lasarettet. Addis pappa lyfter in honom i bilen. Ja, det har vi inne. Vad ska du be här? Det är inte ont någonstans. Har du ont i magen? Ja. Kerstin, hämtar du några kragar och ett par filtar? Ja. Vi märkte ganska snart då att det var någonting i buken som var skadat på honom. Han hade ju lågt tryck och var blek. Så att vi ville transportera honom ganska snabbt upp till sjukhuset.
Men ändå för att säkerställa nacken satte vi på en nackkrage. Och försiktig transport på vakuumadress på båren. Där eller? Det är pappa. Sådär. Ja, vi tar det sakta. Sakta, sakta. Så, ingen panik. Så. Försiktig, ja. Ska vi lägga honom på så. Så. Ska vi hålla upp den här? Han är dit, vi ska gå på plassan. Hejsan. Kommer du tjena sig lite grann? Pratar någon svenska? Föräldrarna, de är flyktingar kan man säga, och de kan inte så bra svenska. Va? Det är deras grabb som ramlat från fjärde våningen och det är han som är... Rakt ner på marken? Ja, det gjorde han. Ja. Men han reste sig. Ja, han var vaken faktiskt. Det var han. Ja. Och han sa att han har ont i magen bara, men jag vet inte. Så du får ju se. Ja, hej. Hur mår du? Har du ont? Pappa har pratat in svenska. Är han frisk tidigare? Mamma. På akutrummet på intensivvårdsavdelningen så undersöktes Addis med i första hand ultraljud utav bukhålan. Man kunde då se att han hade en rätt stor inre blödning och fanns också indikationer på vilka organ som var skadade, men skadornas närmare natur kunde inte fastställas. Var har han mest ont? Se på andra sidan, se hur mjölta ser ut. Addis som har ont får gå igenom ytterligare en röntgen, en så kallad skiktröntgen, där man konstaterar att mjälten är sprucken ena njuren skadad. Man beslutar att operera Addis. Trycket har sjunkit ytterligare med att det är bäst att köra igång. Exakt. När det gäller operation för mjältskador så försöker man idag spara mjälten med olika åtgärder. Man kan försöka sy ihop mjälten och med andra åtgärder behålla den. Inte minst därför att mjälten har viktiga uppgifter bland annat i infektionsförsvaret. Men när det gäller vår patient här så var mjälten så utomordentligt allvarligt skadad. Den var söndertrasad i åtskilliga smådelar. Att vi bedömde det som alltför riskfyllt med ett sånt tillvägagångssätt. Och för att få en säker blodstillning så tog vi bort den istället. Under operationen så kunde vi också konstatera att det fanns en stor blödning runt den vänstra njuren. Skadan var dock inte av den naturen att man behövde ta bort njuren. Och det är för övrigt sällan man behöver göra i såna här sammanhang. Addis har nu alltså fått sin mjälte borttagen och det innebär att han livslångt kommer att ha en viss försämring av sitt immunförsvar. Till viss del har vi kompenserat detta genom att vaccinera honom mot en viss typ av infektion. Men han kommer ändå att vara lite mer utsatt än andra barn. Och det har vi noggrant informerat föräldrarna om så att de för den händelse han blir allvarligt sjuk med hög feber tidigt söker läkare för att få vård. Fick det här larmet då, pojke fallit ut från fjärde våningen, då tänker vi det direkt att det här måste vara något som har skadat sig mycket. Och så kommer vi fram och så måste vara en pojke som varken har brutit armar eller ben eller fått någon skada på huvudet. Utan tydligen har någonting i magen. Och vi slås idag av tanken att han har haft en väldig tur som har klarat sig så bra. Vad då,
veckans två historier. Har du en historia som du vill berätta i SOS så skriv till oss. Det här är adressen. SOS på liv och död, TV4, 11579 Stockholm. SOS på liv och död, TV4, 11579 Stockholm. I nästa SOS möter ni Annika som råkade ut för en mycket svår ridolycka. Vi ses närmast i Nyhetsmorgon i morgonbitti och sen då i SOS.